Nästa lilla avsnitt handlar om figurer. Och då är det så att vi har en liten symbol här. Där det är figurer. Klicka på den. Så kan man göra massa olika figurer. Vi kan börja med strecken här. Som också kan vara bra att använda. Också typ av figurer kan man säga. Den är inställd på den där nu. Det betyder att det här blir en rak linje. Hur jag nu än vill göra den. Horisontell streck gör att linjen blir rak oavsett om jag drar snett neråt eller snett uppåt, så blir den ändå horisontell. Och samma sak med den lodräta. Oavsett hur jag drar neråt så blir den ändå lodrätt. Och sen finns det några andra. Där den fäster lite grann ibland. Brukar inte använda så mycket. Eller att man kan göra ett zigzagmönster genom att bara trycka på olika ställen. Eller att man gör en slags kurva. Så det är en typ av figurer. Sen finns det rektanglar man kan göra. Det blir automatiskt den här färgen i, och den är inte säkert man alltid vill ha. Eller jag skulle säga nästan att det är sällan man vill ha. Och då kan man använda den här för att ändra på det. Och så vill jag ha vitt i istället. Så, och så klickar jag i den där. Och så får jag vit. Men tillbaka till figurerna. Så det var rektangel. Rundad rektangel, att det är bara runda hörn. Eller en kvadrat. Och som ni ser blir det samma färg igen. Oavsett hur jag drar så blir det en kvadrat. Och jag vill som sagt ha en annan färg. Jag vill ha vit i. Jag klickar i vitt. Så, eller att man gör ellipser. Här kan jag ju välja lite grann om den ska vara åt det där hållet eller det hållet. Eller jag kan ju faktiskt göra en cirkel om jag vill också. Eller en perfekt cirkel. Det är bara att dra den som jag vill ha. Eller trianglar. Valfritt hur den ska se ut. Eller någon typ av fyrhörning. Eller femhörning. Eller sexhörning. Stjärnor. Pilar. Om jag vill ha en pratbubbla. Oktagoner finns stjärnor. Och här finns det pil längst ner som gör att det kommer fram ännu mer grejer. Så jag tänker inte visa allting. Utan det finns massa olika figurer som man kan använda. Pilar kan vara bra att göra. Och då är det så att, oj. Som ni ser så är det mot olika håll här. Och det beror lite grann på vart man vill börja. Så om jag klickar på den där. Då börjar jag med pilen. Så den första punkten som jag sätter ut är pilen. Själva spetsen på pilen. Och gör jag tvärtom. Då börjar jag med svansen eller bakänden av pilen. Och här kan jag också, om jag går på pilen här. Och så markerar jag en. Så vill jag ha den där tjockare. Ja, det kan jag inte göra efterhand. Det skulle jag gjort före i så fall. Men jag kan ju göra sådär att jag gör den tjock. Jag går på figuren igen. Och så går jag på en pil. Nej, det gick inte alls. Hur som helst, massor med figurer är jättebra att ha om man inte är så jätteduktig att rita på frihand. Till exempel jag är. Att jag inte är duktig alltså. Så jag behöver verkligen det här när jag ska göra olika saker.